använder du för diskmedel? Jo, jag använder yes. Det har jag alltid gjort. Men det ska du ju inte göra! Du borde testa det nya diskmedlet! No! Jaha! Ja, men okej då! No, det har jag aldrig sett förut. Schysst! Vill jag också få rena disk? Då ska jag använda det ultimata diskmedlet. No! No, diskmedel har extraordinär kraft att diska diamantrent! Tätt alltså smutsigt det blir med ett vanligt diskmedel, till exempel som yes! Så här fantastiskt rent blir det där med no! Så släng din vanliga yes nu med en gång! Nu har jag diskat mina tallrikar med no i en vecka och jag är jättenöjd, jag förstår inte. Det här ska ju alla människor köpa. Köp no diskmedel idag! Svara inom 24 timmar får du 4 cyklar på köpet!